Vad? Han får attackera mig. Du så fail. Går det bra där inne? Va? Går det bra där inne? Vad är det, pappi? Va? Anna, du har mig. I'm a real boy. Tower. Nej. Tower imported from Turkey. Va? Lifeguard imported from Spain. Vad fan, du skrämmer mig rejält. And Turkey imported from AAA. I want more. I want that life. Att du kan den oroar mig mest. Yes. Så aggressiv. Och jag zoomar in på mina päron nu. If you don't get, I will take your mommy. What? Pedophile. Alltså om jag inte får vicka, jag svär jag kommer ta Jeanette om han suger henne, så ska jag kastrera henne. Ska... Jag ser. Vad? Jag filmar. Och, who cares? Var är du? Jag är här utanför. No, nej men alltså, jag filmar din röst och det är det som är värst. Girl, come in. I'm already in there. Fisken ser oss. Leave the fish alone. Visa igen. What's that? I'm coming out. Ah, shit. Let's get. It's like stealing sushi. Your pants. Ah, shit. Vad har du gjort med det? Schampo överallt ju. I know. I need poo. Ah! Är du döden eller? Men fisk, ja. Men jag är vegan. Nu är jag klar snart. Fan, snart. Jag ska bara hålla det här. Nu jävlar, jag filmar. Va? Vad kan du se det som jag? Jag bryr mig inte om. Men sluta med den låten, jag har inte så grej. Jag ser sjungslager. Exakt. It's a karma gonna get you. Perverse unge. Här kommer allting som handlar om att rädda barnet från locka. Oh god. Du är Filip Holmberg. Ja. Oh. Rektorn, han är född i Indien. Ja, han passar verkligen in där. Blekfisen. Han lyckas slå som dem. We got the same nose. Jag vet, växer in där. So cool. He's so fluffy. And I like muffins. Vad var det du sa? Han är så fluffy. Jag bara fluffy. Jo. Sjung inte. Shh. Skirigt. Snälla Aurora. Och det är så gott att träffa dig igen. Jag ser dig på mig. Jag vill ha dig. Jag tänker inte gå där längre. Jasse, you just got hello, I'm Lindsay Lohan. Oh my god, jag tror du är en pride terrorist. I'll pray for you. Turn on the lights. Shock, is this on?
Jag är den här gången, känner jag. Tower imported from Turkey. Lifeguard imported from Spain. Lifeguard. You're so gay. Turkey imported from me. I was a fabulous thing. Ah, min kudde! We get a better or best. Ge mig kudden! I want to find a love that that's so wrong. Vad gör du med min kudde? Nej! Take it off! Who's your daddy? No, who is it? Frankenstein. Kommer där till något. My grandmother. You're like retarded or something. Nobody! No! See! No. Bajs. Poo. Hallå! Hallå! Får jag ta en banan från er för jag är ung i dig? Misstår. Här är gurka. Jo. Ja, kom då. We're gonna get the banana. Monkey! Charlie, look out for the flower bed! Oh no, the narwhal! It's gonna kill us! Du kommer skriva vad jag gör. I'm hungry. Eat the banana. Eat the banana, bitch! Skala banan. I have my moment. Perverse unge. Ah, you bit it! Oh my god. Halva bananen försvann på en sekund. Du bara, ah. That's so not. That's so nasty. Naughty, you're a naughty bear. Bear. Är det Grinch? Mm-hmm.